Borlänge är en viktig tillväxtmotor och en viktig transportnod i regionen. Staden växer, fler invånare flyttar hit och fler jobb skapas. Dessa behöver attraktiva boendemiljöer och det har gjort att flera har valt att investera i Borlänge. Vi erbjuder attraktiv mark att bygga på. Vi har ett rikt friluftsliv och närhet till naturen. Och så är Sveriges trevligaste stad. Borlänge alltid kännetecknas av vilja, mod och en ständig strävan att förändra framtiden. Så när vi nu skapar vår nya stadsdel Jakobsdalen så är ambitionerna höga. Vi ska vara en föregångare inom hållbar stadsutveckling. Här ska vi bygga fler än 1000 nya bostäder i varierade upplåtelseformer. Det blir en ny stadspark, mobilitetshus och kretsloppshus. Det blir en spännande stadsdel med hållbara lösningar i fokus.